Ja, fan, i Thailand händer det grejer. Kolla vad jag hittade. Bosse, tror han heter. Jag är inte riktigt säker. Det är alltså en stor jävla sköldpadda. På Yomtien Sauna. Och här sitter vi. Fan, jag blev jävligt rädd där liksom. Då sitter ju, här sitter Renato och dricker vatten, vet du vad fan. Ja, men dra åt helvete. En sköldpadda, och det är ingen liten rackare heller. Fan ska han göra då? Jucka på, jag tror att det är en käll. Det får jag fan med. Kan du se där? Nej, det är helt otroligt. Jävlar vi, det är största